hold off. Hej, hur har det, Jesper? Det är ingen fara. Det är lite pinsamt, jag tänkte fråga om jag får låna en tampong av dig. Jag tänkte gå och köpa så, men det kom så plötsligt. Vad ska du göra med en tampong? Jag har fått mens. Ja, men det kom lite mycket så jag fick stå på papper i kalsongerna och... Så du vet att du inte kan få mens, va? Du jävla typiskt dig. Du vet hur mycket jag vill ha barn. Och nu när jag äntligen har fått möjligheten så kommer du med den attityden. Får jag låna en tampong eller inte? Men ja, visst. Det finns i skåpet i badrummet. Tack. Du vet hur ledsen jag blir när du är så här. Alltså, det var inte meningen. Så du... Hur skaffade du mens då? Med stavmixen. Jag ska nog köra lite extra för säkerhets skull. Förlåt då. Såg du hur han såg ut? Nej. Han hade tänkt för ansiktet. Någonting speciellt du tänkte på? Något som stack ut? En doft, ringar, klocka, skor, vad som helst. Hur blev den där tjejen mördad? Vem? Hon som du mördade i parken. Angelica Svensson. Hon blev inte mördad i parken. Vad är egentligen dissertation? Det troligaste är inte att han som överföll dig faktiskt är mördaren. Det är mycket troligare att han var ute efter din plånbok. Så du tänker inte berätta?